Det är alltså jag som är Malin Lind och nu ska prata om hjärnskadesymptom efter Whiplash Wall. Givetvis efter två sådana här dagar så får man ju räkna med att det blir en viss repetition, men vi vet ju att repetition är kunskapens moder och därför vill jag gärna vara sist så att jag kunde göra en liten resumé, kan man väl kalla det för. Vi börjar så här, för att nu är det ju så att eftersom det handlar mycket om kognitiva besvär och kognition så vet ni ju allihopa nu vad detta gäller, och ändå ska jag tala om lite grann vad är kognition. För jag tycker det är så bra när man, jag måste nämligen tänka själv och då gör jag det på ett visst sätt. Och det är det ju att det handlar ju om den här förmågan att man ska ta in någonting från omvärlden. Och det måste man ju lagra för att man ska kunna återkalla det och ta fram det när man sen behöver använda den kunskapen, kanske till att lösa problem eller planera någonting. Så att det är en hel process det här med att ta in, lagra, ta fram och få ut något vettigt. Och då har vi hört detta, alltså det är nästan som ett mantra: minne, koncentration, uppmärksamhet, simultankapacitet, perceptionen, ta in saker, språk, också det exekutiva då med att planera och lösa problem. Riktigt sur på detta, för det är ju det handlar om för oss alla i vardagen, eller hur? Och vi hoppas ju att vi klarar av det mesta. Och då är det ju så när det inte alltid fungerar med den kognitiva förmågan, och som vi har pratat om de andra föredragshållarna här, när det gäller då den kognitiva dysfunktionen, att den inte är som den ska eller på den nivå som han hade önskat att den skulle vara. Och då är det också med de här överlappningarna som vi har hört om, vad är det som kan ge kognitiva besvär överhuvudtaget? Och detta är bara då en liten sammanställning om att det kan vara smärttillstånd, det kan vara läkemedel, droger som gör att det fungerar sämre. Sömnstörning, som vi har hört flera gånger nu, att sömnen är ju absolut det viktigaste att starta med. Att ha haft en god natts sömn för att man ska kunna fungera kognitivt på dagen. Depression, stress som Marie Åsberg talade om, och det här också posttraumatiska stressen som jag kommer att nämna någonting om. Också naturligtvis en verifierad hjärnskada i sig som ju går i regel med en påverkan på kognitiva funktioner. Fibromyalgi nämndes lite kort av någon, och det är ju ett känt syndrom som det har varit mycket tal om. Kanske inte lika mycket nu på de senaste 10 åren. För att man har förstått lite mer om detta, att det inte bara är något muskulärt och några ömma punkter som ska vara speciella till antalet. Plus att man ska ha värk och besvär i alla 4 kvadranterna i kroppen. Att det ligger lite mer i det här begreppet. Och detta var ju, man måste ändå ta upp detta. För man kommer ju inte helt ifrån det här med i landet, för det kommer ju till att inte bli trodd eller så. Det var ju dessa patienterna som förra seklet, tack och lov, kallades för SVBK, sveda, värk och brännkärring. Och det tycker jag faktiskt man ska ha lite grann i minnet, för det var ju inte 1800-tal, det var i alla fall 1900-talet, att man kunde vara så kränkande gentemot patienter som sökte för svårhanterliga smärtor. Och det finns ju lite kvar av den tendensen i vissa sammanhang. Men just med fibromyalgi så är det ju också att där kommer också de kognitiva svårigheterna. Framförallt med minne, koncentration och simultankapaciteten. Och här har jag skrivit en referens, Eva Kosek. Det är väl den i Sverige som har just gjort mest studier i sitt team kring fibromyalgi. Och mycket då kring hjärnans plats i fibromyalgisyndromet. Och det senaste nu om hållpunkter för en direkt inflammation i hjärnan. Så att det går ju framåt forskningsmässigt med det mesta, och vi hoppas ju också att det ska gå fort framåt också med det så kallade whiplash-skadade som det ju handlar om här.
Utmattningssyndrom, det ska jag inte försöka konkurrera med Maria Åsberg, men jag tycker ändå då skulle jag lägga in en liten bild av henne för att hänvisa till det hon sa. Men jag hade skrivit upp då kriterierna som Socialstyrelsen har för själva utmattningssyndromet. Och det är ju det fysiska, psykiska tecknen på utmattning. Det ska kännas, det ska finnas kända stressfaktorer i bakgrunden. Och att individen har en påtaglig brist på psykisk energi. Och att man då också har av nedanstående symptom här. Nu kommer man på att det är minnesstörningar, koncentrationsstörningar, nedsatt förmåga att hantera krav, känslomässig labilitet, sömnstörning. Det här svåra att just när man har mycket besvär att inte kunna få det tillräckliga av sömnen. Och också en svaghet och uttröttbarhet. Och där berättade också Maria Åsberg om ny forskning också kring hur det ser ut i hjärnan hos den utmattade individen med då vissa hållpunkter för då strukturella förändringar och kanske inte bara funktionella förändringar. Så på något vis det är väl ändå konstigt att hjärnan är överst. Den är liksom av största betydelse, kan man säga. Nu kommer jag också till det posttraumatiska stresssyndromet som då också Peter gick in på. Och det är ju när en individ upplever något mycket svårt utöver det vanliga som skapar en stor rädsla eller känns som ett dödshot, att man i den stresssituationen kan då få en akut situation, men att det kan också bli långdragna besvär som direkt då inverkar på ens förmåga att klara av vardagen. För att man då får det här återupplevandet med flashbacks och man upplever det som man blev så rädd för. Och det startar ju också i kroppen med hjärtklappning och man blir väldigt spänd inför saker som händer runt omkring en. Och förutom dessa symptom så kommer du också in med sömnsvårigheter, svårt med minnet, koncentrationssvårigheter, att man ständigt också är på sin vakt, vilket skapar en väldigt stress både mentalt och i kroppen. Och då är ju inte att förglömma att i trafikolyckor finns det ju rikligt möjligheter att uppleva skräck och rädsla och dödshot. Och därför är detta någonting att ta fasta på i sådana olika sammanhang vid svåra reaktioner som då kan följa individen. Stressen pratade Maria Åsberg om och jag har bara tagit en liten plutt av alla de här vad som ger det ena och det andra och sätter igång hela stressen i kroppen. Men vad man då mer lite praktiskt då kan trycka på, så är det ju att det blir ett väldigt kortisolpådrag vid en långvarig stress. Och har man en långvarig stress så hämmar man nybildningen av hjärnceller. Och det är just sådana celler som då har med minne och inlärning att göra. Så då blir det sämre. Och koncentrationssvårigheter och minnesrubbningar, det är påtagliga tecken på detta med långvarig stress. Sen kan det också vara så att man har haft stressen väldigt länge. Likaså med posttraumatiska stresssyndromet så kan det istället bli en tvärtom händelse på så vis att man individen inte får tillräckligt med kortisol. Och då är man också ute på i en dålig situation när inte det normala stresssvaret fungerar. Som brukar säga, för mycket och för lite, ni vet, av allt. Sen är det lite mer handfast. Och det är det när vi talar om rejäla hjärnskador som man kan se på olika radiologiska undersökningar. Och här har visat med blödningar på olika ställen vid ett trauma. Och då vet man ju vilka konsekvenser och regler man kan få, naturligtvis mer eller mindre. Men att det handlar om perceptuella störningar, motoriska, det kognitiva,
det emotionella och det språkliga. Och det tycker vi inte är något märkvärdigt, för det känner man till. Och det känner man till inom vården också, det är jättebra. Och allmänheten känner till detta också. Vid en hjärnskada, eller också vid andra tillstånd, så kan man ju drabbas av något som kallas för hjärntrötthet, som ju också nämndes här. Och detta är alltså specifikt med den hjärntröttheten, för det är en sån trötthet som man inte kan rycka upp sig och säga, du rycker upp dig lite och fortsätt lite till och du blir inte så trött och orkeslös. Utan det här är en sådan trötthet som när man behöver energi och den tar slut, så kan man liksom inte få till det mer, utan det kan, som många beskriver det ibland, vara som en rullgardin som åker ner, så det går bara inte att tänka längre. Och då måste man ha en återhämtning, och försöker man gå över de här gränserna så får man bara betala i efterhand, så man tjänar ingenting på det. Utan här gäller det att ta vara på och hushålla med den energi som man har. Och där får man ju också då en onormalt lång återhämtning, alltså mycket längre återhämtning än när man blir trött på vanligt sätt och kan då känna sig pigg, kanske man vilar sig lite, men det gör man inte här, utan det är en lång återhämtning. Och så är det också en sämre koncentrationsförmåga över tid, och så varierar det lite över dagen. Och här, där är ett forskningsteam på Sahlgrenska som sysslar väldigt mycket med detta. Han är också, professor Lars Rönnbäck, han är också sån här utkänt, som du talade om, professor Emeritus. Men så duktig, trots att man är utkänt. Och han arbetar jättemycket med en neuropsykolog, som då också är doktorerad, som heter Britta Johansson, som hela tiden håller på och studerar detta med hjärntrötthet. Och för närvarande är det en pilotstudie igång om hur ser det ut med energiomsättningen i hjärnan med hjärntrötthet efter en hjärnskada. Så man söker ju mer och mer av forskningen givetvis att få så mycket objektiva tecken som möjligt när man ska tala om sådana här saker som ibland är svårt att ta på. Detta är en hypotes, kanske har blivit mer sann än när den hypotiserades första gången. Vad det är som händer vid den här mentala uttröttbarheten. Och enligt Rönnbäck med flera så tror man också att det finns en då neuroinflammation i hjärnan som då ger den här funktionsstörningen i gliaceller, alltså i stödvävnaden, som då leder till när det blir en svullnad i dessa stödjeceller, att det blir då sänkt informationsbearbetningshastighet. Mycket långt ord. Och det leder till mental trötthet. Och på den här bilden så har jag velat då lite grann visa hur man tänker sig detta med nervcellerna som då kopplar till varandra och astrocyter och gliaceller omkring. Men i den uttröttbara individen så ser man denna svullnaden som då ger dessa negativa effekter. Man talar också om större filterfunktion, både vid som konsekvens efter olika typer av hjärnskada, också vid hjärntrötthet, att det kan vara svårt att trycka undan ovidkommande signaler runt omkring en, så att alla signaler som man hör eller som finns får lika stor betydelse för individen. Och det blir väldigt tröttande med den typen av överstimulering, för den tar ju på energin och då blir det mer trötthet, mer irritabilitet och alla de kognitiva processerna går sämre. Och där håller, nu kan vi snart namnet på Birgitta Johansson, hon håller på då också med en studie för att undersöka det här också med den målinriktade uppmärksamheten och förmågan då att filtrera bort brus vid hjärntrötthet. Naturligtvis för att också kunna skapa strategier för att hjälpa individer som lider av detta. För att det är väldigt svårt att koncentrera sig när redan koncentrationen är nedsatt. Plus att man hör alla som hostar, alla element som susar, vinden utanför och folk som skapar med stolarna. Då blir det ännu svårare att koncentrera sig. Men
det kanske man kan då hitta strategier för att kunna filtrera bort detta, för då förbättras ju också den koncentration som man har. Nu kommer vi till detta som lite är lättare hjärnskada, som i engelsk litteratur då benämns MTBI, mild eller minor traumatic brain injury, som då i den så lägger man lite allt möjligt. Det kan vara någon som har fallit och det är hjärnskakning och mindre hjärnskada, kanske efter whiplash-våld, ofta lite hopbuntat utan någon direkt beskrivning, väldigt många artiklar utan direkta beskrivningar av de individer som ingår i studien. Men vi kallar det för hjärnskakning. Det går också med namnet concussion och commotio. Och det har det alltid varit, det har alltid. Det har varit begreppsförvirringar. Vad är en hjärnskakning? Vad är det för kriterier för att man ska, för att man ska få ha en hjärnskakning? Då hette det för att man var tvungen att vara medvetslös. Men så är det inte. Man måste inte ha tappat medvetandet för att det ska ha blivit en sådan funktionsstörning i hjärnan som kanske också ger en strukturell förändring. Utan enligt den här kriterieuppsättningen så kan det vara en period av medvetslöshet, men det räcker med att det är minnesförlust före händelsen, kanske både före och efter, eller att det är någon förändring mentalt i samband med själva olyckan. Och då ska det vara detta att man känner sig påtagligt förvirrad, desorienterad, som tecken på att det är en störning av hjärnfunktionen. För det här handlar det om, man sätter diagnosen kliniskt. Om man nu tar reda på vad individen lider av och mår. Förstås. Då är det ju så att det är det svåra med hjärnskakning och med många olika saker. Att om man inte kan visa det objektivt, ett papper på svart på vitt, att man har det och det, så är det detsamma ibland som att då finns det inte. Och när det gäller hjärnskakningar, eller så kallade lättare hjärnskador, så kan man inte i regel se det på, eller det är ofta blankt när det gäller patologiska fynd, alltså när man gör en datortomografi eller en magnetkameraundersökning. Och då kanske man har gjort det och säger, men är det inga fara, det har inte hänt någonting med dig. Så är det ju med mycket, och precis då talat om instabiliteten i nacken, så om man inte ser någonting där med en gång på den vanliga röntgen, så är det ju ingenting där, för då är det ju bra. Det är ju samma med detta. Och det man inte ser, det finns inte. Men för att se någonting överhuvudtaget så måste man ju fråga om det och försöka att undersöka det så mycket som möjligt. Och det är det vi ska försöka skapa ett forum för. Men då finns det den nya tekniken, den är inte ny för den har nog funnits i 30 år i det här laget. Men det känns alltid som nytt när den inte används på det sättet som man skulle önska inom den svenska sjukvården. Eller hur, Ola? Jag måste ha någon som nickar. Då ser vi här på denna diffusionstensor imaging undersökning. Och där gör man istället så att man mäter och tittar på diffusionen av vattenmolekyler i hjärnan under i ett magnetfält, och så får man en helt annan bild, och där kan man detektera axonala skador som man då inte kan med vanlig CT och MR. Här är, oj hopp, hejsan hoppsan, här där borta, ja. Det ska vara en normal bild. Lite svårt att hitta bilder. Och här är en patologisk där man på ett ställe, det mest tydliga stället, ser en sån här förändring med den här tekniken som då tyder på axonala skador. Och det är alltså den vita substansen i hjärnan. Man kan också titta på detta kanske mest i forskningssammanhang, men används även kliniskt i Finland till exempel. Med 3D-traktografi där man här kan följa axonernas väg i hjärnan. Nu är de inte så vackra i verkligheten, men det blir väldigt tjusigt i de här färgerna, och att det då beskriver axonerna, själva nervbanorna i hjärnan.
Har man då haft en hjärnskakning eller någon annan mindre hjärnskada, så kan man också då få det som man kallar för postkommotionellt syndrom, PCS. Och där ingår, som inte så konstigt, sådana symptom som huvudvärk, yrsel, utmattning, irritabilitet, ångest, sömnstörning, koncentrationsproblem, minnessvårigheter. Det blir ett mantra för idag. Ljudkänslighet och ljuskänslighet. Där finns också, det finns det för de flesta syndromer och tillstånden, så finns det frågeformulär och pricka av och egen rapportering av vilka symptom man har. Och det finns det även för detta syndromet, som heter då PCS, Rivomil, för symptom och funktionsnedsättning. Men det är så att man kan inte gå igenom ett sådant formulär och så sätta en diagnos. Det fungerar inte. Utan man får väldigt viktigt hur man använder det i klinik och forskning. För det är så mycket överlappning i de här syndromen, så att det blir ytterligare ett virvar om man inte vet hur man använder det. Men det är bara möjligt att det finns. För det är klart, i forskning så har man också den här typen av formulär för att få någon sorts uppfattning om individernas egen uppfattning. I en långtidsstudie vid Umeå universitet så har man då tittat lite på hur är det med tillfrisknande från det här postkommotionella syndromet. Och det är väl inte siffror som är huggna i sten, men de har i alla fall följt väldigt många lätt skallskadade individer. Och har då sagt att första tiden så är det 80-100% som då tycker att de tänker långsammare och nedsatt minne och koncentration. Efter 3 månader så har 50% återhämtat sig, och ibland så säger man att man kan inte tala om ett postkommotionellt syndrom förrän det har gått 3 månader egentligen. Men efter 6 månader så är det fortfarande 40% som har besvär, och därefter så är det kan vara allt från 1-20%, så det finns liksom ingen bortre gräns. Även om också väldigt många tillfriskna, så har man i olika sådana här sammanhang en grupp som har mycket besvär under långa tider och kanske ibland för alltid, vad vet man. Så att det är svårt också, och det vet vi också i försäkringssammanhang och alla möjliga sammanhang, när det inte finns exakta tider för saker och ting. Sen är det också andra faktorer som spelar roll, som mediciner och dålig sömn och depression och smärta och stress givetvis. Och smärta är en stor stressfaktor till exempel. Och har man mycket smärta så blir man mycket smärtupptagen. Och är man väldigt upptagen av någonting i hjärnan, då blir det väldigt lite kvar att tänka med. Så att allting går ju i vartannat, som vi har talat om idag, att överlappa och stress. Är det någon som speciellt då vill titta på någonting med sömnen, då kan jag bara rekommendera, det låter som jag har skrivit den själv, men har jag inte. Men då kan jag rekommendera boken Sömngåtan av Matthew Walker, som är utgiven nu i år 2018. Som både har ett vetenskapligt innehåll och som är ändå populärvetenskapligt skrivet. Så att det blir liksom aha, jaha, ja, alltså på vad man vet att man helst ska sova länge och bra. Men det blir liksom ändå bättre i den boken att tänka sig att man kanske skulle göra någonting åt den här dåliga sömnen. Innan det är för sent, så tänkte jag, jag sov så lite i natt, förstår ni. Nu ska vi titta här på PCS, postkommotionellt syndrom, och diffusionstensor imaging undersökningar. För där har man gjort väldigt många undersökningar och undersökt dem med postkommotionellt syndrom med den här diffusionstekniken. Och det överensstämmer ju, om inte till 100%, så i de flesta fallen, så att man då kan verifiera, åtminstone i amerikansk litteratur och studier, att här är det alltså någonting som har hänt. Man får lite svart på vitt, eller hur? Och det, jag vill bara också, det vill jag inte alls där, utan jag skulle faktiskt bara peka på, som jag, den. Eftersom hon kommer med lite, som har gjort väldigt mycket, Britt-Marie Stålnacke i Umeå, som har gjort väldigt många långtidsundersökningar och så just på whiplash-skadade. Så
Så det tycker jag är väsentligt att visa lite på henne. Och då kommer vi in på det här med långtidsuppföljningar efter whiplash-skada, där man nu pratar om whiplash-skadade. Så redan 2002, Stern och Gärdle är också individer som har sysslat mycket med whiplash-studier, där man då ser i en tre månaders uppföljning, ja, med, de ser då ont i nacken och ont och det som vi känner till. Men att det kommer upp då sömnproblem, koncentrationsproblem, minnesproblem och trötthet. Och det är ju inte bara den här, utan de har ju tagit med siffror även från 95 till exempel i studier efter whiplash, med ganska höga siffror på just den kognitiva problematiken. Så det är ju inte på något sätt någon nyhet. Det är bara det att tycker man konstaterar och konstaterar och konstaterar, och sen skulle man ju gärna vilja ha lite mer handling utifrån allt konstaterande. Och där förstår jag att jag har med er allihop i den åsikten. Eller hur? Så sa Freud när han föreläste, han tog åhörarnas svar så att de inte skulle kunna säga emot. Har jag lärt mig honom. Det här är en uppföljning 5 år efter av just den här kända stålnacken här. Och 5 år efter så ligger det ju högt med trötthet, irritabilitet, minnessvårigheter, koncentration på 40-50% som har fortsatta besvär efter så lång tid efter sin skada. Sen är det ju inte så vanligt med ännu längre uppföljningar, men det finns upp till 15 år och mer, där det är en ganska stor del som ändå har kvar symptom. Så att det där först att visst, de flesta blir bra, men det är ganska många som inte blir där. Så kan man säga. Då kommer vi också in på det här med trötthet och hjärntrötthet. Och det är också den här gruppen som är i Göteborg som sysslar med mental fatig. Och där har de gjort en självskattningsskala som man säger har hög reliabilitet, och så har de säkert. Och då är det olika frågor på hur trött man är och hur man kan koncentrera sig och hur länge man orkar. Och så har man då, får man poäng, och då utifrån det sammanlagda poänget så är det då vilken risk man har för fortsatta besvär och för att det ska vara menlig inverkan på ens dagliga livsföring. Och då hade de också en samling individer med olika diagnoser som då fick göra de här testerna. Och då så ser man att här så har man då mätt, eller de man har självskattat, trötthet, uttröttbarhet, mental återhämtning, koncentration, minnessvårigheter, stresskänslighet, minskad nattsömn. Och så är pilarna här visar då friska. Lite grann får man ju ha, man kan inte vara totalt nolla som frisk. Så är det lättare skallskada som arbetar och lättare skallskada som är sjukskrivna. Och så är det måttligt svår skallskada och så är stress. Och så har man då ett antal med så kallad pisksnärtskada som är den lite gulaktiga där. Då ser man att pisksnärtskadan, den ligger ju i nivå med skallskador här, och när det gäller även måttlig svår skallskada så ligger pisksnärtskada nästan lika högt. Och här ligger den där högst när det gäller minnesstörningar. Och det är ju bara för att visa det att alltså, om man nu har en stroke eller något liknande, då är det självklart, eller mer eller mindre förståeligt i alla fall, och alla begriper det, att man har påtagliga svårigheter med trötthet och kognitiv funktion. Men det är inte lika stor förståelse för man varit i den här trafikolyckan. Men nu ser man ju när man jämför med andra patientgrupper att, om man nu ska säga att det är pisksnärtskada, det står sig väl, eller om man nu ska uttrycka det, när man är på samma nivå som de andra när det gäller svårigheterna. Och då är det den totala skattningen, så är det också dessa olika patientgrupper som med totalpoängen. Och där ligger ju pisksnärtskadan här, ligger ju i nivå med MS,
och med lättare skallskada och ligger väldigt nära stroke. Så det är bara för att visa det som väldigt många vet, men i alla fall att få det lite ner på pappret, även om detta inte är full vetenskap, för det är en viss selektion i den här materialen förstås. Men då har jag börjat titta på med de här med likheter med whiplash-problem, kognitiva och skallskador har man talat om sedan 90-talet, kanske 80-talet, eller sen pratade om railway spine, så spine, det kan jag inte prata. Att redan då. Men nu så var det en som tog tag i detta och gjorde en avhandling, och då vet man att då blir det ordentligt gjort. Och han heter Styrke, var 2012, som då också var nog också i Umeå, där de hade stora grupper och verkligen kunde jämföra på vetenskaplig grund. Och då var det hos 30-50% så var det kvarstående symptom för det första efter 3 och 5 år. Och att det var mycket överlappande symptom, och nu hade man ju med på pränt på avhandlingssidan. Och det finns ju många studieartiklar om detta med samband och likheter. Ja, där är en som är redan då, som har gjort det uppe 91. Att man talar om att cerebrala symptom kommer efter whiplash-skada. Och ändå så står det ju, redan när man går upp in i, på internet, så var det från 2010, så var det någon sån här medicinsk, man kan slippa det möjligt. Så står det att det finns ingen möjlighet att man kan få någon hjärnskada efter ett whiplash-vård. Alltså, fast det har gått så lång tid. Alltså det är inte ens tveksamt, utan en del bara så här, det är omöjligt, och det har vi hört många gånger också. Nej, men det finns ingen möjlighet. Varför allt inte, om man ser, man undersöker, syns ju ingenting. Och sen till exempel det här, en studie så sent som 2017, där man har tittat på också två grupper med whiplash och traumatisk hjärnskada. Och då var det inga skillnader i deras dysfunktioner när det gäller uppmärksamhet, minne, visuospatialt och exekutiva funktioner. Så det kommer ju igen hela tiden. Någonting som man däremot då fokuserar väldigt mycket på, och man har gjort alltid, när det gäller idrott, sport och idrott, och när det gäller boxare, så studerade man ju det redan på 20-talet och visste att den utsattheten som de har för sin hjärna var ju inte bra. Och sen har man ju fått mer och mer kunskap om detta efterhand. Och det är också en grupp som arbetar mycket med detta på Sahlgrenska sjukhuset, hur man då ser på boxare. Och då är det ju, det är ju för att det ska bli alltså förutsättningar för en hjärnskada, så ska det ju vara, det säger de själva, det ska ju bli som en whiplash-knyck i nacken. Där använder man dem i sand, whiplash-knyck i nacken. Jag har hört på när man lyssnar på podd. Så att här är det helt naturligt. Men vad som då är intressant, speciellt intressant här, det är att man har ställt diagnosen hjärnskakning kliniskt, och sen har man då sett med neurofilament i blod och spinalvätska. Och neurofilament, det är alltså om man har fått en skada på axoner, så kan då neurofilament läcka ut, och man kan nu se det i blod. Tidigare kunde man bara mäta det i cerebrospinalvätska, och det är ju lite omständigt. Och då var det ju naturligtvis då förhöjda värden på dessa boxare. Och så tittade man på ishockeyspelare, och då är det ju inte alltid att det är inte det att man slår i huvudet som alltid är det värsta, utan det är de här tacklingarna. Där får man i viss mån ett slag, men man ser den här tacklingen här, så ser man ju hur huvudet verkligen får en whiplash-rörelse. Och här ställde man då också, man följde i flera säsonger över 200 ishockeyspelare, och de som då fick hjärnskakning kliniskt undersökte man då, och syftet med den här studien, det var att mäta detta i blod, det här som heter neurofilament light,
det här som kan läcka ut om man har fått en skada, att följa det för att kunna ta ställning till när man skulle kunna återgå till sin sport igen. Till exempel. Men så, alltså, oavsett om det är ett direkt eller indirekt våld, så måste ju huvudet få en form av rotation för att det ska bli en skada. För man kan inte ställa en boxare mot väggen och ge en snyting mitt i ansiktet. Då får de ingen hjärnskada, men de får en krossad näsa. Eller, så att det måste ju vara med det här. Som man vet vad man talar om. Men det är ju där man tror liksom, man har lite fel uppfattning om vad som är mest farligt och vad som är mindre farligt, så skulle man kunna säga. Och det är många studier här nu kring detta, att man vill då se blod, alltså biomarkörer i blod, för att få en uppfattning om graden av skada, svart på vitt som det heter. Då frågar man sig då till slut, innan man ska gå hem, kan då whiplashvåld orsaka en hjärnskada? Med tanke på alla dessa likheter. Då vill jag bara stoppa in lite grann. Vi hade en nackskadomottagning i Göteborg i slutet på förra seklet som heter, som lades ner år 2004. Då vi hade inte den kunskapen som vi har idag, men vi gjorde ett gediget arbete och undersökning av varje enskild individ. De kom oftast inom 4 veckor från akuten, och då hade vi till exempel frågor på vad hade de för akuta reaktioner, alltså i samband med olyckan. Och då är det intressant att se om dessa 174 konsekutiva som kom in, så var det 7-8% som hade svimmat, 40% som var förvirrade, 12,5% som angav minnesförlust före olyckan, och sedan berättade om just om de hade just för tillfället, så var det mycket trötthet, sömnstörning och minnesstörning upp till 12%, och väldigt många hade någon grad av posttraumatisk stress från måttliga, det här var 45% totalt, men från måttliga besvär 16% till mycket svåra 5%, och det brukar vara i sådana här grupper av whiplash-skadade som undersöks relativt akut och konsekutivt. Så att vi var inne på att titta på saker och ting, men vi hade ju inte de undersökningsmöjligheterna. Men om man då har en tillräcklig kraftig acceleration, deceleration, så ser man ju här hur hjärnan kan skadas genom att hjärnan ligger och flyter i sin vätska, och vid det här kraftiga våldet, alltså man kan knappt göra det ens att stå här utan att känna sig förvirrad, så finns det ju stora tyvärr möjligheter för att verkligen få någon form av kontusion eller skada, i och med att då hjärnan förflyttar sig långsammare än själva skallen, och då hinner inte hjärnan med, och då kan man säga att den faktiskt stöter i. Och de här bilderna visades även igår, de som var här då, och då talade också ord om att det är väl så illa med ett sidovåld, att få den sidovåldsacceleration, decelerationen med då med våldet där härifrån, som det blir på samma sätt, alltså sidan, men man får ju också den här rotationstwisten på hjärnan, och det är ju just de här känsliga områdena som är mest utsatta för den här twisten av hjärnan, så det är lite extra illa. Och då finns det alltså förutsättningar att kunna få en så kallad diffus axonal skada. Och med det innebär att det är en skjutning och sträckning på cellnivå som då ger den här strukturella skadan. Och ser man då, det är ju axonen som är viktiga för informationsöverföringen, och får man då sträckningsslitning i axonen, så försämras ju också då funktionen. Och det är just här som det är känsligast, mellan den grå substansen och den vita, för de har olika täthet, och där är det då mest känsligt för att få en skjutning eller slitning i de här axonen, som då
kan dras eller gå helt av. Och på en tecknad bild så ser man tydligt då de områdena som där man mest kan se de här förändringarna på en axonalskada. Så kallad corpus callosum, balken och den här sidan också. Och mitthjärnan här, känsliga områden som då kan bli utsatta. Och som inte syns då på dator och på magnetkamera. Men ofta säger man att det är ingenting och då är det ingenting. Men man har ju inte sett på det på detta viset. Det är bara för att göra det lite mer visuellt med det här normalt axon som kommer här på nästa cellkropp. Och går det då av så får man ju inte kontakten med nästa och då blir det neuronal död som följd. Och där ser man ju själva, om man har fått en skjutning och skada här så stör man ju hela transporten här via axonet. Och i den här störningen så blir det också en... När någonting går sönder eller skadas så vill ju hjärnan försöka laga detta med gliacellers hjälp, mikroglia. Men det blir då också en diffusion av sådana proteiner som är skadade. Det är de då som kan läcka ut och som man nu kan äta i blodprov. Som man tidigare måste göra spinalvätska. Och ett av de vanligaste är då neurofilament light som det heter. Jag kommer aldrig hinna färdigt, det kommer inte hem ikväll. I alla fall så vill jag ändå säga några studier som direkt har haft fokus på detta med diffusionsimaging och biomarkörer. Redan i slutet på 90-talet så var Gudrun och Silverbåge Karlsson testade tillsammans med Olles team vittnesutsatta individer med att söka eller med frågeställningen neurofilament i spinalvätskan och kanske då även i blodet. Resultatet var lite svårtolkade, men då är det så att man har tänkt sig att man kanske skulle göra om de här proverna för att nu är analysmöjligheterna så väldigt mycket förbättrade. Så att nästa gång vi ses, eller hur det, så tror vi att nästa gång vi ses här, för ni kommer ju tillbaka allihopa och följer utvecklingen, så kanske vi har något mer att berätta. Det vet man inte. Ja. Och då tänkte om man fick lite mer svart på vitt så kanske att bördan av alla papper som man ska bära med sig till olika försäkringsbolag och kassor och vårdcentraler kunde vara lite mindre tyngd på huvudet. Eftersom man nu vill ha svart på vitt. Och nu ska jag bara tala om vad är det för missförstånd. Och där hänvisar jag till egen erfarenhetsklinikan och till allt möjligt. Men nu är det just en professor som är i Finland. Man är väldigt framåt i Finland. I Finland. Som då har skrivit ner de här. Vad är de vanliga missförstånden? Jo, det är till exempel att hjärnskada kan inte uppstå utan huvudslag. Missförstånd. Normalt CT-MR utesluter hjärnskada. Missförstånd. Det säger man ju på vården när vi har gjort det, där är ingenting. Att hjärnskadesymptom inte kan beaktas om det finns ett fritt intervall. Missförstånd. Det här med axonalskada är en liten process. Så det är ju inte att man faller ner akut och när man har fått minnet tillbaka. Alltså, så är det inte plötsligt att man verkligen kan läsa eller räkna eller någonting så på stubben. Att lindra hjärnskada inte kan ge svårare långvarig problematik och att man alltid blir bättre med tiden, i alla fall inte ser man. Så är det inte heller. Därför anser han, och många med honom som heter, vänner till mig förresten, så är det att klargöra att acceleration, deceleration, rotation kan orsaka hjärnskada. Man kanske vet att det är hur länge som helst, men det är inget som sätter ner foten. Och vi tycker ju också att egentligen skulle man inte kalla sig för whiplash-skador och whiplash hit och dit. Man skulle säga acceleration, decelerationsvåld och som har drabbat nacken. Så man kommer bort från det, tror vi. Att det har gått tråd i det här med whiplash. Det är fortfarande kvar hos en del även inom vården att whiplash, alltså det är liksom ingenting. Nej.
Så var det, ja. Och så vill man också klargöra att ingen undersökning kan säkert utesluta en hjärnskada. Symptom kan uppstå dagar, veckor efter skadan. Det borde också någonting som är i det här sammanhanget med hjärnpåverkan vara någonting för försäkringsbolag kanske. Diffus axonalskada är en långsam process. Och att saker också kan döljas av smärta eller annan skada, det är inte helt ovanligt. Det har hänt en massa andra saker också, och när det har blivit bättre, då träder det andra fram. 15% får permanenta besvär, 20% förvärras, enligt honom. Då skulle man ju också kunna, om man nu har konstaterat det här att det inte fungerar, att de individerna kan få hjälp att bli testade. Så att man ser hur fungerar man, inte minst när det gäller när man ska drivas i arbete och så, att man verkligen då har resurser för det eller kan gradera lite grann vilka besvär man har. Och neuropsykologiska test i det här sammanhanget, det tittar just på uppmärksamhet, perception, spatiala förmågor, språk, orientering, minne, logik och det exekutiva. Och det här är bara för att bara se lite grann vad innebär sådana här test som tar flera timmar att göra. Till exempel bara med delad uppmärksamhet, att nu ser man färgen här. Då måste jag tänka riktigt. Se på diagrammet och säg färgen, inte ordet. Och det är man trött och har dålig uthållighet om man har hållit på med detta sida efter sida, så är det ganska svårt att hålla sig till vilket mål man skulle göra. Det kräver en del. Väldigt bra test egentligen. Det borde alltid ha ett sånt hemma med lite sådana färger. Kan man sitta och säga hur klar är jag idag? Det var ett helt nytt tips. Och här är det också lite när man ska då i dator trycka när pilarna går två åt det hållet eller tre åt det hållet, och så växlar det fort och det gäller att hänga med. Och man ska rita av en geometrisk figur. Det är inte så lätt att komma ihåg den i minnet. Ni behöver inte göra det just nu. Det finns också olika screeningtest som man kan använda som faktiskt inte är svåra. Men det måste ju vara inom vårdsektorn som man gör detta. Så att det blir ordentligt. Och det är också då för att få strategier. För det är det man behöver. Helt vill man ju bli helt bra. Eller få någon behandling som minskar, eller åtminstone få strategier hur man ska hantera de besvär som är verkliga och att människor omkring en verkligen förstår att de är verkliga. Då handlar det mycket om att tydliggöra för omgivningen, alltså bara det låter ju inte så märkligt, men det är faktiskt väldigt viktigt. Vila och sömn, alltså under sömnen, då reparerar ju hjärnan sig från dagens krav. Pågår väldigt mycket reparation på natten, och då lagras ju också minnena, det som man har tagit in på dagen ska ju lagras. Sover man inte då, blir man inte reparerat och ingenting har lagrats heller. Man blir lika ovetande när man vaknar efter som man var när man gick glaset. Stresshantering, som ju Marie Åsberg pratade om, hur man ska planera och strukturera och hushålla med sin energi. Balansen mellan aktivitet och vila, och detta med arbete, fritid och hemmet. Så att man, det är ju ingen idé att göra allt vad man kan en dag och sen bli liggande nästa dag. För då har man ju nettot, det är ju det är inget bra med det. Utan man måste lära sig det här att fördela aktiviteter så att man hänger med. För man får alltid betala efterhand annars. Sen så är det viktigt med fysisk aktivitet så mycket som möjligt, men det är inte meningen att man ska göra det som det drogs nu med Åsas fall, att man bara får mer besvär. Men det är kanske något som man kan göra, om inte annat så den kardiovaskulära träningen. Man kanske kan sitta på cykel så som man får upp flåset, för att då hjälper man hjärnan väldigt mycket, vare sig man är så kallad frisk eller skadad. Med nybildning av kärl, man får mer näringsämne, det är en speciell tillväxtfaktor som då ökar, som är av nytta. Man får fler nervceller i hippocampus, och det är där man kommer ihåg någonstans. Och synaptisk plasticitet ökar, det vill säga att hjärnan, om det stimuleras och får hjälp, kan ju bilda nya celler och omstrukturera sig och hjälpa andra delar av hjärnan. Och det är viktigt då också
för att minska stress och inflammation. Så, och då behöver man också få råd så man inte tränar för mycket där och så blir det ingenting av det för att det gjorde bara ont. Utan också varför man ska göra det och till vilken nytta. Det är också viktigt. Nu kommer vi till det viktigaste, det ska jag säga på en minut bara. Hur gör man, vad ska man nu göra med all det här som man egentligen vet? Då tycker vi att i akut skede, då, vi såg ju också en bild på en journal som jag inte var med där. Men jag stod ju liksom inga detaljer precis. Då att man gör en noggrann olycksanamnes. För man kan inte bara säga kom in påkörd av bil. Alltså jaha. Alltså det är ungefär så folk säger kom in, hade smugglat i trappan. Jaha. Eller fallit, har fallit. Jaha, var det från taket eller var det från stolen. Alltså man måste ju veta lite vad är det för olycka som den har varit med om. Annars kan man ju inte ha några synpunkter. Och viktigt då med detta med medvetandepåverkan, om man då talade utifrån hjärnans perspektiv. Att verkligen, om man inte ser det själv, för de ska ju först gå på olycksplatsen och sen komma in. Fråga ambulanspersonal, hur var det? Eller vad har det varit om förvirring och redan med posttraumatiska stressyntag och minnesförlust för det som har hänt? Så att det står där. Så att man sen subakut tar en kognitiv anamnes när det mest akuta har lagt sig. Hur är det med kognitionen? Och försöka differentiera lite mellan det här med postkommotio och posttraumatisk stress. Alltså man måste ju dokumentera för att sedan vid uppföljning ska kunna följa en utveckling av en eventuell kognitiv problematik och hjärntrötthet så att man får förståelsen här och nu och får hjälp och strategier. Inte att det ska vara något som någon undrar efter om 2 år när man då har kommit fram till det som vi sa innan att jag förstår att du har haft det jobbigt hemma och det var väl någon mobbning där. Ja, ni vet. Utan det är ju här och nu man ska ta ställning, inte i efterhand. Det är så mycket efterhand tolkningar när man faktiskt har möjlighet att göra det här och nu när det är aktuellt. Och det som då är önskvärt för att komma igång med detta så är det ju om det finns tecken, man gör det inte på alla, men om det finns de här tecknen, då var det önskvärt att kunna göra en sån här DTI, diffusion, tensor, imagine, undersökning och söka biomarkörer som nu är enkelt i blodet för att se neurofilament på de som det verkar vara risk för, alltså inte på alla. Och då skulle man ju komma en bit på vägen. Och syftet då med denna kartläggning att göra så här, det är ju för att man ska kunna ge en adekvat information så att man ska kunna förmedla förhållningssätt, behandling och träning och för att bedöma indikationen om det behövs en neuropsykologisk testning och för att få ett adekvat underlag i försäkringssammanhang istället för att göra allting i efterhand. Och då slutar jag med Nalle Puh, han är som jag. Ju mer man tänker, desto mer inser man att det inte finns något enkelt svar. Och med detta tackar jag för mig.